Hej hej, Erik ifrån Hantverkargruppen här. Susanne, kökschef på Antilopenskolan. Vi tänkte berätta lite grann om renoveringen som vi hantverkare har fått göra helt i egen regi här på Antilopenskolans matsal. Det startade tyvärr med en arbetsplatsolycka där vi hade en pedagog som trillade på det hala klinkergolvet. Och när vi kom hit och skulle syna matsalen så visade det sig att det var fler saker som behövde åtgärdas. Det var jättedålig akustik här. Det var personalen ifrån köket, när de skulle fylla på matbläcken så fick de bära det över eleverna för serveringen var dåligt utformad. Och det här ledde ju till ett enormt samarbete oss emellan där vi fick sätta oss ner. Vi uppfattar ju vår arbetsmiljö också som väldigt dålig. Vi hade ju tallriksvagnar som slog mot det här klinkergolvet och det var ju jättehögt ljud, så att det här var bara välkommet, den här fina renoveringen av vår matsal. Vi har ju alla strävat efter att kunna ge den här lilla extra touchen. Så när man kommer till matmiljön och ska äta så ska det ju vara som att vara på restaurang. Allt det här startade under påsklovet när det var mindre elever på plats och då gjorde vi de tyngre bitarna. Vi rev väggar, vi bilade upp 140 kvadratmeter klinkergolv och vi plockade bort de här stora glaspartierna. När eleverna kom tillbaka efter påsklovet skulle de ha en tillfällig matsal utanför här ute i elevhallen. Vi flyttade ut vår gamla serveringslinje, byggde upp det som en tillfällig matsal. De tog mat på ett ställe, de hade mjölk och vatten på ett ställe och diskinlämningen på ett ställe. Och allting har bara flyttat på jättebra. Alla var jätteduktiga. Elever, de klarar mer än vad man tror. Det är nog mer vi äldre som är lite mer nervösa. Ja. Och vi då som jobbar i bakom linjen här, vi ser ju att vi kan ju möta barnen på ett helt annat sätt idag. Vi ser dem framför oss, inte över oss, utan vi kan prata mer på ett öppet sätt. Även till pedagogerna. Ja, det har verkligen gått jättebra. Vi är bäst. Ja, det är vi. Ja.